Idag ska faktiskt producent Andreas få visa dig hur du gör en asiatisk dessertklassiker. Helt perfekt en varm sommardag. Både jag och producent Andreas älskar verkligen köksprylar. Kanske inte på den nivån när det kommer till flest prylar när en dörr vinner. Men ändå, ganska, vi gillar verkligen grejer. Och för några veckor sedan så hörde Andreas av sig och berättade att han skaffat en sån här shaved ice-maskin som finns mycket i asiatiska länder. Där man får den här papperstunna, glassliknande desserten där den bara smälter på tungan. Det är riktigt häftigt. Och då frågade han mig, eller rättare sagt, jag frågade honom om vi inte kunde ha det där på kanalen. För jag tyckte att det där såg riktigt häftigt ut. Och jag vet ju hur gott det är, för jag har ju ätit det. Och han tyckte såklart att vi skulle ha det där på kanalen, för att det börjar bli varmt. Och det är en perfekt dessert. Och under tiden jag beger mig till dessert Andreas, vill jag bara säga, till producent Andreas, så ska ni få lyssna på en intervju som jag gjorde med matinspiratören Karin Lei, vars föräldrar kommer från Taiwan. Och jag misstänker, i och med att Taiwan är ett land där den här desserten är väldigt frekvent förekommande, att den här shaved ice ligger henne varmt om hjärtat. Hej Micke! Ja, du har helt rätt. Jag älskar shaved ice, eller chaping som vi säger i Taiwan. I Japan kallas det ju för kakigori och i Korea för bingsu till exempel. Och basen är ju detsamma. Det är ju oftast hyvlad is. Sen så är det jättemånga olika smaker och varianter på det nu. Och i Taiwan är den traditionella shaved ice-desserten är att man serverar med till exempel kokta bönor, tapiokapärlor och sticky rice-bollar till exempel. Och de modernare varianterna med mango och andra frukter och puddingar och glass, det är också jättepopulärt. Okej, men vad är ditt bästa tips om man ska göra det hemma? Ja, men då skulle jag vilja tipsa om att köpa kinesisk sötad kondenserad mjölk för att addera den här krämigheten och sötman till din shaved ice dessert. Och sen så testa gärna att använda tapiokakulor eller göra egna sticky rice bollar för att få en annan textur till efterrätten. Oh, tack, tack Karin. Du, vi hörs. Jättekul att prata med dig. Vi hörs, tja! Ja, jättekul att prata shaved ice med dig, Micke. Ha det bra, vi hörs! Här är den, maskinen. Exakt. Den berömda. Den här har jag köpt på nätet. Det är av japanska märket Dushishi, tror jag, kanske. Ska vara ett bra japanskt märke. Och den är gjord av solid plast. Den ser väldigt samma metall ut, men det är den inte. Men den är ändå, det känns som plast av bra kvalitet. Och det finns ju massa olika modeller såklart. Jag valde en handvevad modell. Det finns ju då elektriska också. Men jag ska inte göra shaved ice varje dag. Så jag tyckte att det var roligt att veva lite. Mina barn tycker kul att veva och min fru tycker också det är kul att veva. Och sen så slipper jag kommentera till svenska elnätet och så. Men den finns i metall? Ja, det finns säkert i massa olika färger tror jag. Prova att säga Dushishi med magstöd. Dushishi! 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 Ja, okay. Och sen behöver man ha så B och sen till den här så följer man en sån här burk med sorbet som vi ska göra. Men det är ganska lätt att göra alltså. Verkligen. Ja. Kan du hantera en vev? En svarv. En svarv. Ja. Ja, men det är kul att veva. Kan du lik Emil Lönneberg slipa en lie så kan du hantera en shaved ice svarv. Vilken jävla referens. Ja, men det är kul att veva. Och shaved ice går ju att kombinera i oändlighet. Och Andreas, vad har du förberett idag? Jo, jag har förberett en variant på mango shaved ice som jag ätit jättemånga gånger i Taiwan. Där det här är jättepopulärt. Och receptet på själva sorbet kommer från den här boken som är helt ny. Baka Kawaii av Ivan Ture. Okej, så bra. Bra riktigt ljus. Slima, du behöver inte döda någon. Vad är det som är säkert? Men du, fan, det är dags att veva. Berätta lite. Ja, det här är mangosorbet från frysen. Som vi ska se. Det tog alltså en stund innan jag lärde mig det här. Men det är, man bara vrider på den sen lite bort hela. Där. Sen ska man lossa den lite. Då vi så. Slänger den där. Fan vad låter. Så, och sen på med den bara så. Så. Så, okej. Okay. Dags att veva. Vi ska ha en kul glass här också. Ja, kör. Det är ju inte jättetärligt.
hänt, men det är gott med glass. Glass, ja, vanilla. Kom igen. Senast du är. Så, ställer den här. Så, jag tycker att you do runners. Mm, men okej, okay, det är bara att veva alltså. Handen på. Ska vara. Välkommen. Ja. Men sen, du börjar komma. Bara ös på. Bara ös på. Och sen så kan man ju... Kolla. Man kan ju ställa alltså, tjocka skivor också. Och, jag vet, det är typ tredje gången jag använder alltså, den. Tanken med shave dives är väl att det ska vara så pass tunt. Så att det ska smälta tunga lite grann. Ja, det här blir ju såna kebabstrips. Men okej, okay, jag är rätt nöjd där. Wow. Så. Ja, snyggt ut. Ja. Så, nästan färdig. Vi ska toppa lite också. Ja. Vi lägger på lite såna här mango. Jag använder ju alltså fryst mango för att jag tycker det är dels jobbigt att skala och rensa färsk mango. Sen kan det vara svårt att hitta mogen mango i Sverige. Och sen har vi lite färska jordgubbar. Men man kan ju toppa med något som är gött. Karin som vi pratade med innan, hon brukar ju köra med jordgubbar när hon får tag på det också i Sverige. Men du har inga goda nötter eller någonting? Så, oj ja! Ja men kolla, mycket nötter. Men det här ser faktiskt väldigt trevligt ut. Mm. Man ser här, kolla. Hej, där. Men du Micke, jag tycker att du ska prova. Ja. Men du har ju också varit i Taiwan. Ja, faktiskt. Jag har faktiskt varit där. Alltså, när vi började prata om det här så tyckte jag väldigt kul. Och det var därför jag verkligen ville se en sån här på riktigt. För jag såg ju aldrig riktigt hur man gjorde utan vi gick in på såna här ställen och käkade. Det var ju gott varje gång. Mm. Massor med olika smaker, men kul att kunna göra hemma. Mm. Vi provar. Yes. Okej, så. Ta en rejäl. Ja. Där. Hur smakar det? Gott, men det smälter ju på tungan. Mm. Och det är ju alltså, jättevarmt i bland Taiwan och Japan också, såklart man äter det. Så att det är ju underbart, man är helt genomsvett. Och så går man in och beställer sån här bara... Mm. Men det här med vaniljglassen också, det påminner om en glass som jag käkade när jag var liten. Det fanns liksom den här fruktis, men då var det päronsplitt. Fast med mango. Ja. Ta en sked och testa, jag tyckte det var också en mango. Päronsplitt då, om man säger så. Vilken skillnad. Jag ska hitta. Har du fått den här? Mm. Mango päronsplitt. Fast mango. Vanligt, nej. Mango är mycket vanligt. Ja, men det här var ju faktiskt jättegott. Mm. Kul! Mm. Riktigt roligt. Ja, men det här, vi har fått labba lite med smaker. Jag kom ju på en grej på vägen hit. Mm. Om man inte pallar att köpa sådana här från Taiwan eller Japan. Mm. Mandolin. Yes, det är väl det som har hem faktiskt. Ja men precis, det är ganska vanligt. Det borde funka faktiskt. Men vi kör, vi testar. Mm. Okej. Okay. Det här blir ju, det ser ut som ost, men... Ja, exakt. Ja, men det här blir ju, det här är ost. Det blir ju faktiskt riktigt bra. Så att, har ni inte ambition att köpa sån här, så går det faktiskt jättebra att köra på mandolin. Mm. Faktiskt. Vilken... Det är samma, det är väl typ alltså mandolinblad som sitter i... Den här maskinen och så. Ja. Det är ju fan, det är kul att veva. Ja, det är kul att veva, men du kan göra det hemma med mandolin. Det är faktiskt ganska bra. Ja. Bra hack. Bra hack. Okej, okay. Hur gör man den här isen, Andreas? Ja, det är jätteenkelt. Och den här blenden är ju inblandad. Det är därför vi har ställt fram den, så kan jag gissa. Man har sockerlag, som jag kopierar upp här. Mm. Så. Och den dras ner, den kan vara varm liksom. Ja, eller... Jag vet inte faktiskt, men det blir nog helt okej. Det är lite kemi inblandad och så. Men den kommer ju kylas ner när vi tar, ja men det är fryst mango. Så att det blir same same. Ja, det kommer lösa. Ja. Och sen typ 2 matskedar sötare konditionerad mjölk. Sådär. Det är ju typ gott i allt. Ja, så ska man ha en sån här härlig sked. Köpte jag den faktiskt. Det är coolt. Hipstersked kan man säga. Jävligt coolt. Hipstersked. Ja. Svordomar, så jag på YouTube hittar det. Och sen någon matsked. Ja. Det är mycket frukt i så det är nyttigt, men det är mycket socker i också så det kan inte vara jätte... Det är en dessert, det ska vara socker. Och sen så ska man ha även lite mango i också, väldigt mycket mango faktiskt. Mm. Jag använder fris mango för det är lättast att bara ha. Så ska man inte glömma, det viktigaste är locket. Så vi inte har det i taket. Så, kör vi program. Det där.
Och där fick ni hela instruktionerna också när jag missade. Nej. Nej, det finns ju i description. I description finns receptet. Och sen från den här boken. Den här sidan som är där uppe som fusklar. Och men då, det är så enkelt, det är bara de här grejerna. Ja, och sen, ja, och sen har du ju den här. Den här lilla burken liksom. Ja, och den här. Så. Okej. Sen in. Någonting sånt. Och sen på med locket. Men det där var ju faktiskt inte, det var inte svårt sen, någonstans. Ska se här. Mm. Vi kör så här roligaste sken han hittat. Jag tar den inte så här. Jag tror jag kör en vanlig sked. Diskmaskinen är laddad så att den vanliga skenar inte. Ja, men det är gott. Ja, men det är ju det är någon slags mango, ja, men, smoothie, milkshake-aktigt sådär. Så. Men det där funkar ju. Det är liksom, och så fryser man in det där och så får man den där pucken. Ja. Och som sagt, ni som inte orkar köpa en sån här maskin, kör en mandolin. Det var ju riktigt enkelt. Ostyvel kanske om man inte har råd med mandolin kanske. Kanske också budget. Nej men det gott. Riktigt gott. Mm. Nej men det här måste vi ju flera gånger som labba med lite andra smak kanske. Ja. Nej men kul. Som man kommer snart yoghurtbär, vattenmelon. Just vi snackade om en vattenmelon, att man skulle kunna köra en vattenmelonpuré. Att man liksom tar vattenmelonen som den är och bara fryser in den som en puck. Och sen skriv i kommentarerna vad ni tycker vi ska prova och vad vi inte borde prova. Hörrni, tack för att ni kollade och berätta i kommentarerna vad ni gillar klippet och vad ni brukar käka för att hålla er svala i värmen. Exakt. Och gillar ni att vi testar lite olika grejer så skriv gärna det också. Tack för som sagt tack för att ni kollade. Och så ses vi nästa vecka. Ha det bra. Tja.